Bara lite. Okej, du kan gå in där först om du vill. Jag kan göra så här. Spring in där. Jag måste ha fler tyvärr, bröder och systrar. Där har ni några döda i alla fall. Men ni spränger visst era själva. Dumme satan. Sater. Bra. Bra att ni dör. Väldigt fint alltså. Den ska jag plocka. Tror inte jag fick honom. Åh, det var någon annan som dödade honom. Tack. Tack för den. Verkligen. Appreciate it. Tack. Det vill inte jag springa igenom. Vi får plocka upp en sån här och kasta på dem. Och den rullar emellan dem. Vad är oddsen? 2 gånger på raken. 3:e gången gilt då. 3:e gången gilt. Faktiskt. Satan. Rage edition. Jag får MLG upp där. Ja, jag trodde man gärna typ, man kunde gå igenom där, men kunde man inte. Nu har jag lite mer HP. Nu rushar jag in här. Och träffa båda på ett skott. Förut skulle jag inte göra det på 4 på raken. Kommer in, gör det en gång, träffa båda med en. What are the odds? Odd job, odd job. Okej, det var en manhack där. Du. Jag kastade in en granat. Allvarligt, varför är jag så dålig för det här spelet för? Go away, fat man. Jag träffar en gång, men skitsamma, jag rushar bara. För jag har aldrig varit med om sånt här. Där försvann en i en annan dimension, säger vi. Det är vad vi kan kalla det. Aj, dit ska vi inte då. Ska vi köra lite John Woo up this bitch, eller? Slow motion! Tequila! Om ni inte sett någon av John Woos filmer så måste ni göra det. Jag vet inte varför ni inte gjort det, men jag dog i den. Om jag fått börja. Tack, jag fick inte börja med trapporna. Nu kör vi John Woo up in this bitch igen då. Även om han oftast inte springer, eller de i hans filmer oftast inte brukar springa ut med shotguns, så kör de en jävla otänd cigarett i munnen och kör med dubbla pistoler. Det är vad de ofta har i filmerna, i hans filmer i alla fall. Så. Now you know. Jag var tvungen att klättra över dem. Haja! Åh, jag fick båda. Flytta på er. Flytta på er. Jag ska förbi er. Försöka döda den här. Om han nu kommer in. Gjorde han inte. Oh.
Nej, en sån här stalker. Usch, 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 usch. Usch, usch, usch. Då öppnar vi. Så tar vi lite energi och HP, aj fan. Så. Tack. Hoppas den inte kommer upp innan jag får 100 HP. Det gick inte 200 HP visst. Ska vi. Det var inte lite blod där. En rand. Vad hände med dig kompis? Vad har vi här? Ett kök? Cafeteria antar jag det. Eller matsalen vad man ska kalla det. Någonstans. Tvätt. Okej, nu vill jag inte. Ja, så kunde jag gjort. Jag vill inte förstöra det om drog emot minan. Round. Hahaha. Så. Vart fan är jag nu? Oh. En till. Jag vet inte varför Archimedes där har resetat, men... Oj, hej på dig. Han springer bara rakt igenom. Eller förbi nu. Den stackaren vill jag inte springa igenom. Nope, nope. Oh, den såg jag inte. Det var för sent. Och den håller på att sprängas. Och då springer vi igenom. Och den kan vi inte ta. Den kan vi inte ta. Den dör. Och jag kommer dö nu. Alldeles strax. Alldeles strax. Det var min broder. Broder Jakob. Okej. Måste vi göra om det här nu. Så. Han tar min kompis. Så. Boom. Åh, jag fick båda. Gött. Men alla hyllor ramlade ner. Usch, vilken röra. Släpp min gravity. Och så... Så. Ah, köket. Okej. Ta det lugnt här. Hjälp mig. En jävla myrlejonet. Trampa upp en jävla mina. Åh, hela helvetet bröt lös. Precis när jag skulle springa. Man förstör ju mer än vad de hjälper mig. Här springer bara igenom och orkar inte med dem. Döda där. Du kan också dö.
smaken van Michel Kaan. Tyst och skönt. Ganska tyst. Hej på dig. Det var ingenting där inne. Det var bara att du hade vilat där inne. Jag är död. Så. Nu ska jag ta det lugnt här. Nu ska jag gå igenom hela skiten. Istället för att dö. Eller istället för att springa med det. Bra där att döma honom. Då springer vi in här. Vi träffade en gång. Så. Bra att ni inte förstör.